Vi är på väg till Arvidsjaur. Typ 100 mil härifrån. Uppåt i Sverige. Jag är jättetrött. Jag drog ut kontakter. Jag till och med städade rummet. Snart är Hudiksvall. Alltså 75 220. Vi är för tillfället i Hudiksvall. Vi är för på Donken nu. Jag tänkte köka lite. Innan vi fortsätter vidare. Mm. Vi har äntligen kommit fram i Arvidsjaur. Vart är Emil Andreas då? Till farmor. Farmor, är du sjuk? Nej. När kom ni hit? När kom hit? Vid fem? Typ. Ja, då hade jag rätt. Fem, typ någonting sånt. Ja. Vi åkte ju förbi Piteå i Vik och alltså på Lillel. Tog det en extra timme. Har ni? Ja. Vi höll på att få soppatorsk. Okej. Ja, en imorgon. Här är Arvidsjaur. Så jävla skönt att få sova efter den här bilåkningen. Ja, jag är van hur det är i Dalarna just nu. Alltså ingen snö alls eller någonting. Sen vaknar man upp till det här. Det kanske är svårt att se, men... Det är hur mycket som helst. Kolla! Det är för fan trappen. Ser du hur högt det är? Fy fan vad snabbt. Så jädrar. Snacka om att det här är inte Dalarna. Det är sjukt. Men det är ändå inte så jäkla kallt. Jag har liksom bara det här och sen t-shirt under. As soligt. Så lite skoter där också. Jag har solglasögon och allting, men jag kan ändå inte se någonting. Det är så ljust. Inte bara för att det är otroligt fint väder, men även för att det är mycket snö. Och det springer han sönder efter. Gasa mycket. Är det kul med sådana där? Emil! De andra? Va? Då kommer de andra. Skärtlapp! Oh,
pimpla. Det ser ut som att den bara åker uppåt. Jag åker ju så. När jag får en fisk, då ska jag kasta den i ditt ansikte så fryser du. Får en fisk, då ska jag kasta den i ditt ansikte så fryser du. Stoppa ner handen, Emil. Inte jag. Nej, blöt inte ner i onödan nu. Du ska stoppa ner den. Jag måste filma lite så här på vägen.